en fin kulis. Inte så värst sliten heller. Porten står lite öppen så vi kommer in här. Det är riktigt fräsch för att vara för något betalat. Den är över, kanske är ungefär 22 år gammal den här. Men för om den är fräsch. Så fint som sagt. Jag trodde det skulle vara traktionis här egentligen, men den är hydraulisk. Men dörrarna går fint. Ute på ett tabell början. Halvvåning med honom. Slut. Han är på entré. Dörrarna går jättefint. De är tysta och fina. Inte alls den här klick, höga klickljudet som det brukar vara i äldre KONE. Som ni ser här. Men nu har den låst. Vad är det tur att den har upplåst? Så här stod han när jag kom. Så bara, that's it.